Gott folk, klockan är 9:45. Jag är på Jungkrubbgatan 23 utanför Base, som är en musikal, artistutbildning kan man väl säga. Det är dansare, sångare, musikalartister. Jag ska se Niklas Risbäcks årliga redovisningar. Ja, förra året så blev det ingen då, för att det åkte över till det här året. Men hans Sondheim-redovisning, någonting som ingen borde missa. Det snöar, jag har cyklat, är lite varm, lite blöt, lite svettig, lite frusen. Ett pyttipanna av känslor. Följ med mig när jag går på Sondheim-koncert. Nu kommer vi till den roliga delen där jag inte vet vad de har för kod. Så jag hoppas att någon annan kommer innan vi börjar. Men det är en kvart kvar, så att det borde komma några sena människor. Jag hoppas att det börjar 10 och inte 9. De har sagt att det börjar 10. Eller Nathalie på jobbet sa. Hon har gått här i 3 år. Så att om hon säger det, så är det så. Och är det inte så, så har alla andra börjat fel och hon har rätt i alla fall. Något som är väldigt roligt på den här lilla skolan är att man får inte ha några ytterskor på sig, för att det förstör dansgolvet och sådär. Så att alla tar av sig, vilket är roligt. Jag borde ta med mig tofflor. Nej, tack för idag. Var går jag in? Jag går runt. The man of the hour. Och här är alltså Niklas Risbäck, som satte upp en av de bästa föreställningar jag har sett. I våras, höstas, satte han upp Titanic på Värmlands opera. Så bra. Såg du den? Hello. Nej, va? Nej. Eller? Och den här grabben ska jag jobba med till hösten, till våren och kanske ännu längre. Nu går vi in här. Tror jag vi kanske inte får, men vi får inte. Vi står utanför. Och det här är... Jag vet inte om det är elever eller om det är... Det är någon lärare. Oh, jävlar, är det lärare allt det här? Vilka mycket lärare som det är elever. Är det... Skulle det kunna vara elev? Nu kommer folk rusande. Alla musiker som händer idag. Spänningen är hög och stark på andra ord. Här har vi dem. Har vi? Ska vi se vad vi har? Det tas toner. Kostymen är svart, antar jag. Känner jag igen, den är väldigt snygg. Jag tror nästan att jag har sett allihopa. Eller? Okej, nu är det hitta skorna. Bland alla skor.
De här Sondheim-redovisningarna för mig är en av de klara höjdpunkterna på året, för att det är lite kul, man ser ny talang och man ser också, ibland kan det vara så här att man har sett vissa av dem förut och plötsligt gör de ett sånt jävla hopp. Det här Sondheim-kapitlet liksom låser upp någonting hos vissa människor och låser inte upp hos, kanske hos andra som man trodde skulle, där det skulle låsas upp. Inte för att jag såg något där det inte låsas upp, men det kan vara så att ibland kan det vara så, wow, här händer grejer. Ibland kan det vara så, aha, här händer inga grejer. Det var ett jättefin redovisning. De slutar med Sunday, USA and the Park with George. Det är så vackert det stycket. Det är också en jävligt bra klass det här. Jag kommer gå ut och göra en liten live sen när jag kommer hem. Väldigt duktiga. Jag vill bara tacka er för att ni följde med mig på teater. Det här är vad jag ska sätta mig på nu. Imorgon blir det lite Sweeney Todd då, kan jag lova. Och jag vill bara säga innan jag hoppar över på min andra kanal att två personer kom fram till mig och frågade, var har du köpt din jacka? Så tjoho! Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man med? Dela! Det gör att andra hittar och jag blir lite glad. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra, dåligt, så kommentera det här nedanför i kommentarerna. Så svarar jag lovar.